Heja Christer. Sista på startlinjen har vi Fiffi och det är en Toy Poodle. Och föraren vet jag inte vad han heter. Bra. Inte den som står i papper. Bra. Kom igen då! Tävlar i alla fall. Bra, spring! Bra! Fiffi bara, vad är det här? Bra! Prata med henne! Ja. Prata med henne, bra! Fint. Så ja. Bra, kom igen Christer! Kör! Bra! Whee! Hopp, bra Christer! Kom igen! Hon bara ja! Slalom! Bra! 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 Och så igenom. Jättefint Christer! Bra! Bra Christer! Jättefint! Bra, så sista! Kom igen då! Woo! Woo!